Europeiska mejeri- och fläskföretag är på helspänn inför eventuella strafftullar från Kina. Detta efter att EU-kommissionen den 13 juni meddelade att man kommer införa importtullar på upp till 38% på importerade kinesiska elbilar. Kinas handelsministerium sa i torsdags att kinesiska företag förbehåller sig rätten att begära antisubventions- och antidumpningsundersökningar av europeisk import av mejeriprodukter och griskött. EU var Kinas näst största källa av mejeriprodukter med minst 36% av det totala importvärdet 2023. Strax efter Nya Zeeland enligt kinesiska tulluppgifter. Det är fortfarande oklart vilka produkter som Kina kan komma att vidta motåtgärder mot. Men vasslepulver, grädde och färsk mjölk var de viktigaste varorna i EU:s mejeriexport till Kina förra året. China still needs the product, right? They still want the dairy. They still want these products. And so the likelihood of them facing a mass, you know, shutdown, right, from the buying of those products is unlikely. Now there might be some price adjustments, there might be some price changes, there might be some wrangling, right, to throw up, you know, we're unhappy about this. I januari riktade Peking in sig på fransk konjak, vilket uppfattades som en vedergällning för Frankrikes stöd till EU:s utredning av Kina tillverkade elfordon. Long term wise, right, they always need to look at, hey, where are they able to sell their products so they're not just reliant on China. Yeah, I think for European farmers, they're going to have to take a look at where else can they sell their product. And they're going to have to monitor pricing. But that's what a farmer does every single day. Peking har en historia av att vidta vedergällningsåtgärder mot länder. I Australien var vin och korn föremål för en undersökning om potentiell dumpning som Peking inledde efter att Australien krävt en oberoende undersökning av ursprunget till covid-19-viruset 2020.